Om man nu ska lösa det här ekvationssystemet och fundera på vilken lösningsmetod man ska använda. Vilka är de två första sakerna man bör göra när man löser ekvationssystemet med substitutionsmetoden? Och Substitutionsmetoden det är att man ska byta ut någonting med någonting annat. Och Det man bör göra då det är att titta på vad är, det för lämpliga, vad är det för lämpligt jag har att byta ut? Jag ser 2 x plus y och så ser jag x plus 3 y så att det kan vara lämpligt att bryta ut det här yet ur den första ekvationen och stoppa in resultatet i den andra ekvationen. Eller så gör jag tvärtom. Jag tar och bryter ut eller löser ut xet ur den andra ekvationen och stoppar in det i den första. Så att man har egentligen eh, Två stycken olika val här att göra. Antingen så löser man ut y ur första ekvationen eller löser ut x i andra ekvationen. Och Här väljer jag en av dem. Men båda två är lika bra och man kan välja båda två. Det är ingen som är bättre eller sämre. Men jag skriver då steg ett. Det är att lösa ut x ur andra ekvationen. och så sen 2. Ersätt eh, x i första ekvationen med... Och så sen får vi då eh, tänka om vi ska lösa ut x ur den här. Vad får vi då? Jo, då får vi 5 minus 3y. Så ersätt x i första ekvationen med 5 minus 3y. Så där, så då ersätter jag det där xet med 5 minus 3y. Och sen så fortsätter man att lösa den här ekvationen.